Idag ska vi lyfta lite olika spännande saker gällande det profetiska livet. Och vi ska gå ganska grundläggande i vad det handlar om att börja förstå att Gud talar till oss. Så att Gud vill tala till alla människor. Han vill att vi ska veta hur mycket vi är älskade av honom och att vi ska veta den plan som han har för oss. Och det som Gud har premediterat, det som han har skrivit ner i ödets bok, in the book of destiny. Långt innan dina eller mina föräldrar började dejta så visste Gud att du skulle komma in i den här tiden. Och han har skrivit ner, han har tänkt saker för dig. Och allt detta får vi dela av genom att vi får ta emot den helige ande och kan börja kommunicera med honom och höra Gud tala till oss. Du som är tittare till oss, försök att kliva in på loverevival.com. Du ser att vi har alla våra program upplagda där. Du kan också se det på vsplay.se. Och vi vill jättegärna att du hör av dig och berättar om vad som händer på din sida kameran där du sitter och tittar på. Så att vi vet att Gud rör vid dig, att du upplever att de här programmen är till uppmuntran för dig. Låt oss höra ifrån dig. Vi vill jättegärna veta vad du tänker och tycker. I studion idag så har vi den stora äran att återigen ha Magnus Sund med oss. Tack så mycket. Magnus, du är ju förkunnare såklart och är efterfrågad i olika sammanhang etc. Men du är också en pappa. Jag är definitivt pappa. Du är också en man till en hustru. Ja, det stämmer bra. Du gillar att dyka, vet vi. Du håller på IFK Göteborg. Änglarna. Herrens lag. Ja. Och jag tror några av vad tittarna kanske känner dig och några känner dig inte. Därför gör vi den här lilla introduktionen av dig. Men du är en herrens tjänare som reser i olika sammanhang. Du bor just nu i Amerika. Det stämmer. Vi bor utanför San Francisco sedan 4 år tillbaka. Just det. Och kommer flytta tillbaka till Sverige nu i juni. Just det. Och landa i Göteborg. Precis. Så får vi se vad som händer sen. Ja. Och anledningen varför vi har dig på programmet är ju att du har vandrat med Herren i många år och Gud, och du har börjat utforska livet i den helige ande etc. Och har en del erfarenheter där. Ja. Därför vill jag laborera med dig idag om det här som jag tror är viktigt för oss alla att förstå att vi kan alla profetera, att det finns en längtan ifrån Gud att vi inte ska vara okunniga om de andliga tingen. Precis. Och vi vill ju alltid förankra allting i skriften. Så att vi ska börja med att titta här. Och jag läser det från första Korinthierbrevet kapitel 14 och vers 1. Och det står så här, det är Paulus som skriver till församlingen i Korinth. Han skriver, sträva efter kärleken, men var också ivriga att få de andliga gåvorna. Framför allt profetians gåva. Och så hoppar vi till vers 31 där det står följande. Ni kan alla profetera. En ni sänder så att alla blir undervisade och blir uppmuntrade. Magnus, profetia i ett nötskal. Om du bara får liksom definiera det profetiska livet, profetia. Vad är det för associationer du får till det? Jag tänker primärt på tre delar som Paulus talar om i både här i Korinthierbrevet men också i Romarbrevet. Han talar om kunskapens ord, han talar om vishetsord och så talar han om, precis som du säger, profetia. Och jag tänker att de tre delarna tillsammans för mig är den profetiska gåvan. Och att det finns tre som så här, underkategorier som ser lite olika ut. Men ytterst sett så tänker jag att det är förmågan att föra ett samtal med Gud som älskar oss. Mm. Att inte bara jag får sända böner till Gud, men att Gud faktiskt talar tillbaka till mig. Mm. Som Jesus säger i Johannes 10 när han säger att mina får hör min röst. Den här inbjudan till att ha en relation med Gud där jag faktiskt upplever att han pratar med mig. Och han är intresserad av mig, han är intresserad av mitt liv. De omständigheter som jag har runt mig och att det inte bara handlar om det som vi ibland kallar för tjänst utan det handlar om mitt vardagsliv. Gud är intresserad av det som bekymrar mig. Han vill ge mig perspektiv på hur jag ser på verkligheten, hur jag ser på mina problem.
Han vill hjälpa mig i barnuppfostran, att vara en god man. Hur ska jag interagera med mina grannar? Och så vidare och så vidare. Att alla delar av livet, utifrån att Gud älskar mig, så finns det på hans agenda. Mm. Och han är intresserad av att ha en relation med mig på alla delar av livet. Precis som vi är intresserade av att ta del av alla delar av livet för dem vi älskar. Mm. Så att det är som en inbjudan från Guds sida. Att komma och ha en relation med mig. Ja. Inte bara en envägskommunikation, utan en relation. Just det. Och det här är jättebra, Magnus. För att jag tror att många tänker att profetians gåva, det är som det, att Gud, jag är bara en kanal för någon annan hela tiden. Ja, just det. Istället för att Gud vill tala med mig, så är det hela tiden allt som jag tar emot är till någon annan. Ja, precis. Och så flyttas fokus ifrån mig helt plötsligt. Och där tror jag, där är skillnaden lite från tjänst till att leva i uppenbarelse, att Gud umgås med mig förtroligt och dela saker med mig. Ja, men det är bra att du lyfter upp det, för jag tänker att ibland så hamnar vi lite i diket att vi hoppas på att få en tjänst och den tjänsten ska förbättra min relation. Att man kämpar lite i sin gudsrelation, men jag tänker att det är precis tvärtom. Att det är min relation som föder en tjänst. Just det. Vi har alla en kallelse och en uppgift, men den primära kallelsen är att vara Guds barn. Mm. Det är den ursprungliga kallelsen. Jesus gav alla de som tror på honom rätten att bli Guds barn, säger ju Nya Testamentet. Och att det är den här inbjudan till relationen som sen föder tjänsten. Mm. Att det är det som är drivkraften. Jag vill göra min faders vilja utifrån min kärleksrelation med honom. Mm. Ungefär som min kärleksrelation till min hustru driver mig att vilja göra hennes vilja. Medan de jag inte har någon relation med överhuvudtaget, inte ens känner, finns inget intresse för mig att göra deras vilja. Och att till och med, jag kommer ihåg när vår dotter var liten och vi försökte vara ganska strikta på lördagsgodis. Och jag hade med henne i kundvagnen, och så man passerar godisavdelningen så tittar ju de här blå ögonen upp och säger: pappa, kan vi göra ett undantag fast i onsdag? Och man tänker någonstans att nej, vi ska inte göra undantag. Men jag hör mig säga, okej, vi gör ett undantag. Därför att hon har fångat mitt hjärta. Ja. Och att ha den relationen med Gud, att vi har faktiskt fångat hans hjärta. Mm. Det är inte bara så att han har fångat vårat. Ja, just det. Så att ett utbyte. Det här är så bra, det här att ministry comes out of intimacy. Ja, alltså en tjänst kommer utifrån en intimitet med honom. Det börjar där. Ja. Jag brukar alltid säga att Jesus, innan han hade gjort någonting, så talade Gud ifrån himmelen och sa: precis. Du är min älskade son, i vilken jag har mitt fulla välbehag. Ja. Han har inte gjort någonting än. Nej. Där börjar, liksom, inte att det börjar den intima relationen, men någonstans så hade Jesus en intim relation med fadern innan tjänsten kom. Det kom ur den relationen som vi ser i kapitel 4 sen. Och jag menar, Jesus är vårt exempel, så att jag tror att vi med full frimodighet och visshet kan ta precis det bibelstället och säga att det här gäller mig lika viss som det gällde Kristus, för jag har Kristus i mig. Jag har tagit emot honom. Och därför så vilar samma välbehag, använder man ju för, men samma välbehag, samma glädje, samma kärlek, samma lycka som Gud fadern visade Kristus gäller för mig, för jag har Kristus, jag har tagit emot honom. Och utifrån det så blir det ju inte lika, det blir inte lika mycket spänningar runt att försöka upptäcka de här andliga gåvorna. Därför att min grundposition är att jag är ovärderligt älskad. Så om jag inte skulle få till det första gången, så det är inte hela världen. Nej, så. Och det tar oss tillbaka till 1 Korinthierbrevet 14 och vers 6, sträva efter kärleken. Ja. Och någonstans är det ju, om man, summan av Guds ord är ju sanning. Precis. Och skrift tolkar skrift. Så någonstans är det ju det här att bli rotad och grundad i faderns kärlek, som Jesus blev innan han klev upp och läste: Herrens ande över mig, han har smort mig. Ja. Och så börjar en offentlig tjänst. Ja.
så hade han relationen, så var han rotad i grunden. Jag vet att fadern älskar mig, och utifrån den kärleksrelationen, så den vertikala kärleksrelationen, så kom en horisontell utflöde. Så här, va? Jag samtalade med en man som hade suttit i, han var väldigt erfaren av att hjälpa människor genom framförallt inre problematik och inre kriser. Han sa det att det jag upptäckte är att det alla människor längtar efter, det är att få uppleva att de är älskade i befintligt skick. Mm-hmm. Och när jag tänkte på det, så tänkte jag att det är precis det som sker i mottagandet av Kristus. Mm-hmm. Att plötsligt säger fadern, du är älskad i befintligt skick, för nu bor Kristus i dig. Mm-hmm. Sen så handlar ju, så kan vi inte bara slå oss till ro, utan vi försöker ju hela tiden bli mer och mer heliga, mer och mer helgade, mer och mer lika Kristus. Men ursprungspunkten är att jag är just nu älskad i befintligt skick, för Kristus har renat mig, han har tagit emot mig, han har sagt godkänd. Mm. Och att det blir min grundplatta, och då försvinner mycket av rädsla, mycket av fruktan, prestation och så vidare som ofta kan låsa oss. Liksom. Just det. Så att det är det här med kärleken, åter och åter igen. Just det. Men om vi går tillbaka lite och tänker lite här nu på att Paulus säger ju ändå att vi skall, jag brukar säga så här, att någonstans så manifesterar ju sig den helige ande så som han vill. Efter anden, efter sin egen vilja, kommer gåvor ges igenom oss till individer eller till sammanhang. Och där är ju på något sätt fokus på att det anden gör precis vad han vill. Men här ser vi ju i första Korinthierbrevet 14 och vers 1 helt plötsligt att vi ska sträva efter att vinna. Ja. Jaga efter de andliga gåvorna. Ja. Så här finns det ju på något sätt nästan att ena sidan, där rör anden med mig. Och den andra sidan, där rör jag vid anden. Mm. Lite så. Ja. Och det som jag vill komma fram till här, det är att hur kan vi börja kliva in i det här att faktiskt förstå att vi kan alla kommunicera med Gud? Vad är liksom de första stegen, eller vad är det för ytterligare bibelord som kan liksom, alltså jag tänker på vad Paulus säger i första Korinthierbrevet, att vi har inte fått denna världens ande utan Guds ande. Mm-hmm. Och så står det i en översättning, för att vi ska veta vilka gåvor Gud har gett oss. Och då tänker jag utifrån ett jordiskt perspektiv att jag köper ju inte en gåva till någon jag tycker väldigt mycket om utan att ge den till dem. Det är ju halva glädjen, och ibland hela glädjen, att få ge den till dem. Och helst vill jag gärna att de ska öppna den så jag ser hur glada de blir. Mm-hmm. Och på samma sätt så vill Gud att vi ska veta vilka gåvor Gud har gett oss. Och att som vi citerar det här med att Jesus säger att mina får hör min röst. Så att det är ju det som du säger, utgivandet, men också att jag får längta efter saker. Jag får, Paulus säger, kungör era hjärtans önskningar. Filipperbrevet 4. Mm-hmm. Så ska ni få frid som övergår allt förstånd. Så att jag får säga Gud, jag önskar det här. Mm-hmm. Och då lyssnar han till oss. Och det är det som är det vackra i hela vår relation. Att det är ett samspel mellan min vilja och Guds vilja. Mm-hmm. Och de går ihop och de blir ett. Och så samverkar vi tillsammans med Guds ande. Mm. Och det är ju det som handlar om att få råda tillsammans med dem. Vi förlorade ju rådandet i Edens lustgård, så får vi tillbaka det med Kristus. Så nu får vi råda tillsammans med Kristus. Så att när jag säger, fader, ske din vilja, så säger han, det där är välbehagligt. Mm. Nu när du har gett mig din vilja, vad önskar du? Och så blir det en samverkan, det blir den här positiva snöbollen, att min vilja blir mer lik hans vilja. Mm. Och så låter han mig få kungöra min vilja. Och så att jag, för mig började det med att jag hade en längtan efter att höra Guds röst, jag hade en längtan efter att profetera. Jag visste väldigt lite om det här. Och det fanns inte i det sammanhanget jag var i så mycket undervisning om hur får man tag på det här. Men jag längtade efter det. Och i brist på bättre sätt så började jag träna själv. Mm-hmm. Så vi bodde i Stockholm vid den här tidpunkten. Så jag gick upp till vår tunnelbanestation. Och så fanns det 3 hissar ner till tunnelbanan. Mm-hmm. Och så fanns det en knapp. Så jag körde ner, jag väntade tills jag var själv där, gick upp på dagen. Och så körde jag ner alla hissarna och tryckte ner dem.
Och sen så tryckte jag på knappen och så frågade jag Jesus, vilken hiss kommer först? Mm. Och så försökte jag lära känna, hur låter Guds röst? Mm. Så jag tyckte att jag kände att höger hiss kommer först. Ja, så kom vänster hiss. Okej, så låter det inte när Jesus talar. Skicka ner hissarna igen. Och där uppe stod jag och tränade på de hissarna. Mm. Och sen så satte jag på musik hemma som jag, där jag kände skivorna väl. Och så tryckte jag på den här random att den själv valde. Mm. Och så frågade Jesus, vilken låt kommer nu? Du vet ju det. Och så försökte jag bara lära känna Guds röst. Och det jag insåg efter ett tag är att det lät väldigt likt mina egna tankar. Mm. Och sen så började jag lite försiktigt trevande pröva på människor jag var trygg med. Mm. Jag bad för dem, frågade Gud, vad vill du säga till Jonathan till exempel? Mm. Och sen när den där tanken som jag hade upplevt med hissan och musiken, som jag kände igen att det här kanske är Gud, så gick jag till människor och sa, du, kan det vara så här att du upplever det här och det här, eller du går igenom det här och det här, eller du frågar om det här. Och ganska ofta så, hur visste du det här? Mm. Så det var en upptäcktsresa under ett par år där jag, i brist på annan undervisning och andra övningar, tränade själv. Och successivt så växte det, och man upplevde mer och mer tydligt att Gud faktiskt talar med mig. Mm. Just det. Men vad säger du till den personen som säger att ja, men det finns ju 9 olika gåvor som vi känner är uttryckt i Första Kungsboken 12. Kanske jag har en annan gåva än att profetera. Vad säger du till den personen? Med största sannolikhet är det nog så att de också har en annan gåva. Mm-hmm. Men jag tänker ju att alla har gåvan att höra Guds röst. Mm-hmm. Sen hör vi på olika sätt. För en del är det tydligare, för andra kanske det är mer vagt, men alla har förmågan att höra Guds röst. Mm. Det säger Jesus, mina får hör min röst. Paulus säger själv, alla kan profetera. Och för att kunna profetera så måste vi ju höra. Mm. Att profetera är ju att återge det vi har hört, eller det vi har sett, det vi har upplevt. Och det är ju det som är det vackra i det hela, att Gud vill ha en kommunikation med alla människor. Just det. Där han vill tala till mig om både mitt liv och andras liv. För hans rikes skull. Men det är säkert så att du som tittar sitter på väldigt många mer gåvor än bara gåvan att profetera. Men den finns för alla. Ja. För grundläggande har vi ju tagit emot den helige ande som sen manifesterar och distribuerar precis som han vill. Precis. Men vi har ju backat tillbaka ännu längre och pratar om det här att någonstans att alla kan kommunicera med sin himmelske fader. Ja. Och det här är så grundläggande och viktigt. Absolut. Jag tänker mig hela vägen tillbaka här, när man tänker på Guds vilja och Guds tankar, så tänker jag tillbaka något som vi har pratat om tidigare här kanske, att i uttåget ur Egypten så blev ju de befriade från ett slaveri i Andra Mosebok, men så blev de befriade till någonting, och det var för att komma och tillbe vid ett berg. Mm. Och där ville Gud komma ner på det berget och tala till hela folket. Ja. Så att det var hans intention, han ville tala till alla. Ja. Men sen sa folket nej, tala via ett språkrör. Ja. Och så blev Moses profeten. Ja. Så någonstans så finns det ju det här också. Ta oss igenom det. Det finns ju olika gåvor, det finns olika tjänster, och så finns det ju att man kan höra också. Ja. Alltså jag tänker att alla troende har, precis som jag har sagt, förmågan att höra Guds röst. Och Gud talar ju inte bara invärtes i mig, utan han talar ju genom sitt ord, han talar genom skapelsen, han talar genom andra människor. Jag menar, han kan ju tala genom vad han vill. Mm. Så att det finns ju en sån palett med kommunikationsvägar som Gud använder för att tala till mig, bedyra för mig att Herren är med mig, jag är inte övergiven, han älskar mig, han leder mig. Men sen är det ju som du säger också ett utrustande för att riket ska kunna spridas. Så där ser jag en skillnad på den profetiska gåvan och den profetiska tjänsten. Mm. Och jag hörde en förklaring på det här som jag tänkte att det där ska jag ta. Och den här mannen som förklarade för mig, han sa att när internet kom
så var det ju uppringt. Vi ringde ju upp internet. Mm-hmm. Så man fick sätta sig ner och så kopplade man ju upp och så väntade man. Och sen så var man online och då gjorde man sina ärenden, skickade sina mejl eller surfade lite. Och sen så kopplade man ju ifrån. Mm-hmm. Just det. Nu har vi ju wifi och bredband, så nu kan du vara konstant uppkopplad. Mm. Och där tänker jag att gåvan, det är som att man ringer upp. Mm. Det är som det här modemet, att oftast när det kanske är en stark närvaro, oftast om det är stark lovsångskult närvaro, eller att man söker, när man liksom, som jag sa förr i världen, man pressar in liksom, så är det som att då ringer man upp och så får man ett meddelande. Och sen så kopplar man ner. Medan när man har fått den profetiska tjänsten, då är det mer som att vara uppkopplad hela tiden. Det är som att man har fått wifi. Mm-hmm. Och det betyder inte att det hela tiden sänds. Mm-hmm. Men potentiellt så är man uppkopplad. Mm-hmm. Och gåvan kan ju vara otroligt stark. Men att tjänsten, den har en annan natur och den har en funktion än vad gåvan har. Mm. Och att det är en skillnad där. Men grundläggande att alla kan höra Guds röst. Just det. Någon har ju sagt också att det är vår födslorätt. Ja, just det. Att någonstans när det barnet är i mammas mage så kanske den inte upplever den, liksom, Gud. Man kanske har en intellektuell kunskap om hur du ser ut på utsidan etc. Det finns ju många som lever utan Gud idag, som självklart har tanken om Gud etc. Ja. Men det är först när man föds på nytt som man börjar se och man kommer in i Guds rike. Och det är precis som när barnet kommer upp. Den ser mamma och pappa. Ja. Den kan läsa läpparna, men den också hör mamma och pappas röst på ett helt annat sätt. Ja. Och att det är vår födslorätt. Ja. Och det är ju det som, alltså om vi går tillbaka till bibelstället du citerar där med Israels folk, där de, Gud säger att han vill tala till hela folket, men så ber ju de om ett språkrör, att Mose får språkröret. Och sen installerar ju Gud prästtjänsten, att det är de som har tillträde till templet, tabernaklet först och sen templet, där Gud uppenbarar sig och där han är. Mm. Och folket, de är ju utanför den inre gemenskapen. De kommer med sina offer, men det är prästerna som får gå in. Men sen så säger ju Jesus att nu är det ett nytt förbund där ni alla är präster. Mm. Och vi vet ju att förlåten brister när han dör. Mm. Och plötsligt så är det öppet för alla att komma in till platsen där kommunikationen utbyts. Där prästerna förut offrade och fick ta emot från Gud. Och plötsligt är det öppet för alla. Mm. Och vi har ett allmänt prästedöme. Just det. Och det är ju en svindlande tanke att vi får komma fritt och frintet, säger Hebreerbrevet. Ja. Får komma in i det allra heligaste. Och ta emot nåd i den stund vi behöver. Just det. Magnus, du ska få be för våra tittare. Att den som kanske inte har upplevt Guds röst, eller som inte har urskilt Guds röst, och kanske har vandrat med Gud ett tag, men som inte känner att de är profetiska av olika anledningar, att de ska få börja uppleva det som du har upplevt, det som jag har upplevt, att Gud vill så mycket kommunicera med oss. Absolut. Utöver det skrivna ordet, men självklart i enlighet med det skrivna ordet. Absolut. Så be med oss. Jesus, jag tackar dig för var en som tittar på det här. Och jag tackar dig för att du ser hjärtas längtan. Och du säger, Jesus, att om vi ber om en bit bröd, så får vi inte en orm. Och ber vi om en fisk, så får vi inte en skorpion. Utan du säger att om ni som är onda har vett att ge era barn goda gåvor, hur mycket mer ska inte min fader ge helig ande till de som ber om. Så jag ber att vara en som längtar här. Längtar efter att höra din röst. Längtar efter att få en frälsningsvisshet. Att jag är räddad. Jag har en relation med Gud. Jag ber att du ska komma över dem just nu, där de sitter och tittar på det här. Jag ber att du ska öppna var och ens öron som längtar, så att de hör, och var och ens ögon så att de ser, och var och ens hjärta så att de förstår vad anden säger till församlingen. Så vi ber att du förlöser det här just nu, Jesus, åt var och en som längtar, i ditt namn. Amen.